Idag kör vi ramen söndag och vi kör en curryramen. Förvärmda skålar som vanligt. Currytarre, alltså en hemmagjord röd curry. Och sen så har vi en tarre med färdig röd curry för att jämföra. Så la vi upp tarren här. 60 gram eller något sånt kanske lagom. En buljong med hälften kycklingbuljong och hälften kokosmjölk faktiskt. För att få den lite mer thai-inspirerad. Helt vanliga nudlar kör vi på 45 sekunder. Har vi dubbel äggula här idag. Så slags som vanligt.